and we can all go and get Birdsworth's medication for her. Did you hear what I said, Smith? So you won't get them. Brittle caramel covered with smooth milk chocolate. You never forget your first dime. Vi har börjat visa en ny omgång av polisserien På spaning i New York, och imorgon kväll 22:15 kommer säsongens andra avsnitt. Lite sent tycker många, men helt klart är det värt att stanna uppe för. Det vi ska visa nu är det också många som tycker att man kan vänta på. Det är nämligen tid för Twin Peaks. Previously on Twin Peaks. That's it.